Vi har också fått inspel ifrån Europaparlamentet och ifrån ett antal olika intresseorganisationer och företag. Man kan väl säga så här att vi är ganska nöjda med den handlingsplan som kommissionen har lagt fram. Men vi trycker också på ett antal saker som vi tycker är extra viktigt. Och det skulle jag vilja nämna några saker. Det finns fortfarande geografiska skillnader i hur mycket tillgång man har när det gäller nätkapacitet och tillgång till digital teknik. Det finns fortfarande skillnader i hur mottagliga våra medborgare är för att kunna använda den nya tekniken. Och det är jätteviktigt att vi sätter in insatser för att kunna brygga de här gapen som vi vet finns för att kunna vara redo för den utmaning som kommer att komma. Men i övrigt så tycker vi då att kommissionen har landat väldigt bra i sin handlingsplan. Vi uppskattar särskilt att de trycker på att det här kommer att vara en mycket mer dynamisk process där man erkänner att den här utvecklingen går väldigt, väldigt fort och därför ska kommissionens handlingsplan också vara dynamisk och kunna förändras över tid. Vi har också fått underhandsinformation om att en av de saker som vi trycker på regionkommittén är att vi vill finnas med i beslutsborden. Vi vill inte bara ta emot den här policydiskussionen utan vi vill finnas med i en expertgrupp som ska arbeta vidare med det här. Och där har kommissionen sagt att man är beredd att faktiskt ta till sig det och det är vi väldigt, väldigt glada för. Därför att som ni vet så är det vi som levererar väldigt mycket av tjänsterna och därför så vill vi också finnas med vid de bord där besluten faktiskt fattas. Så att vi har haft en bra tid där vi har arbetat fram det här yttrandet och jag vill återigen tacka alla som varit inblandade och se fram emot att rösta om det enda ändringsförslag som finns. Och då vill jag ändå kanske säga det att anledningen till att vi har valt att inte stödja det ändringsförslaget är att vi såg inte riktigt vad det tillförde yttrandet och vi var inte riktigt säkra på om det verkligen är så att om man räknar in försvarsbudgetar och polisväsende och allting sånt, om en majoritet av alla public services faktiskt utförs av lokala och regionala myndigheter. Så vi var lite osäkra på om det faktiskt är sant och då valde vi att avstyrka det här ändringsförslaget. Men återigen, tack så mycket för möjligheten och jag ser fram emot kanske någon diskussion och annars en ganska enkel och snabb röstningsrunda.